Herr talman. Sverige är inne i systemkollapsens inledningsskede. Den störst bidragande orsaken till detta stavas massinvandring och mångkultur. Decennier av vanskötsel på detta vitala område har bidragit till att våra trygghetssystem är överbelastade och polisens våldsmonopol är brutet i stora delar av vårt land. Låt mig ta några exempel. Från 1987 fram till 2017 har antalet anmälda sexualbrott ökat med 377%. Antalet brott mot liv och hälsa har ökat med 145%. 1990 hade vi 3 stycken utanförskapsområden. Idag varierar siffrorna beroende på vem man talar med eller vilken statistik man lutar sig mot. Men idag är det långt över 100 stycken, det närmar sig 200 stycket och antalet är kraftigt ökande. Av dessa klassas 53 stycken som särskilt utsatta av polisen. I 15 av dessa 53 har polisen delvis tappat våldsmonopolet. Av 55 anmälda Lex Maria-fall som Svensk Läkartidning gick igenom så konstaterades att vart fjärde dödsfall, 25%, berodde på överbelastning inom sjukvården. MSB rapporterade kontinuerligt om att den utomeuropeiska massinvandringsvågen under 2015 kraftigt överbelastade svensk sjukvård. Ökade sexualbrott är en direkt följd av massinvandringen. Det är invandrare som är kraftigt överrepresenterade i dessa brottskategorier. Och inte minst vad gäller gruppvåldtäkter. Här är det i princip uteslutande invandrare som begår dessa brott. Ökad kriminalitet överlag beror på massinvandring. De kriminella gäng som härjar i våra förorter är av utomnordisk härkomst i absolut största del. Asylstopp samt stopp för anhöriginvandring från som kommit från utomnordiska länder och en aktiv och omfattande återvandringspolitik måste på plats. Det räcker inte att utvisa tiotusentals som vissa partier vill. Samhället måste mobiliseras för att hundratusentals ska skickas hem. För kommunerna hade detta lättat trycket mot såväl omsorgssystem som bidragssystem. Det hade också skapat ett välbehövligt lugn i förorterna och därmed minskat trycket på rättsväsendet. Medborgarskap är ingenting dessa haveristiska element ska kunna gömma sig bakom. Såväl uppehållstillstånd som medborgarskap ska kunna dras in. Migrationsverket bör omvandlas till ett återvandringsverk. Arbetskraftsinvandringen får istället skötas i Skatteverkets regi. Hela statsapparaten måste mobiliseras för att kunna skicka hem alla invandrare som begår brott eller som missbrukar trygghetssystemen. Bara på det sättet så löser vi den initiala krisen. Invandringen är fortsatt bara en del utav globalismen som slår hårt mot den vanliga svensken. Men invandringen är det mest akuta problemet som måste lösas här och nu. Tack och lov finns det ett nytt invandringskritiskt parti som är beredd att företräda en rak politik och en tydlig politik på området. Ett parti som aldrig kommer att kompromissa i frågan om återvandring, nämligen Alternativ för Sverige. Medan andra partier som påstår sig vilja ta tag i frågan har mellanmjölkslösningar så presenterar AFS den enda vägen framåt för att rädda välfärden, tryggheten och framtiden för våra barn. Tack för ordet. Ingen ytterligare talare anmälde debatten med anledning av debatten om socialförsäkringsutskottet 15, 16, 17 och 18 därmed avslut.